Vi har hittat ett barnlik i skogen, va? Ja, jag har läst om det. Hemskt. Kände du Bernt Johansson? Vem? Han bodde i torp där ute. Bodde? Ja, han är död. Kände du honom? Nej. Vet du vilket torp du menar? Nej. Eller jo, jag... Kanske, jag har ju åkt förbi där. Det ligger något längs vägen där, om det är det. Det är det. Har du sett något litet barn, en liten flicka där i närheten någon gång? I skogen? Ja, i skogen eller vid torpet. Nej. Har du själv varit ute vid det där torpet? Någon gång? Nej, varför undrar ni det? Du är personlig assistent åt Nils Ekman, va? Ja. Vad innebär det? Att jag ska vara med honom på dagarna för att avlasta familjen. Göra saker ihop med honom och så. Inte på helgerna? Nej. Brukar ni vistas i skogen? Ja. Du och Nils? Ja, ibland. Vi går promenader där. Vet du om han brukar vara i skogen ensam? Alltså när du inte har hand om honom? Ja, det tror jag nog. Han tycker om att gå i skogen. Han är lite, vad säger man? Eljest? Nils, till Kronskogen. Ja, men vi ska inte gå åt det hållet. Kom. Nils vill gå till torpet. Vilket torp? Karin tycker om torpet. Vad är du pratar om? Vilket torp? Jag tycker inte om något torp. Karin har varit i torpet. Nils. Karin har aldrig varit vid något torp. Du får aldrig säga sådär, lova mig det. Aldrig. Nils måste kissa nu. Nils! Du och Bernt hade en relation. Eller hur? Du har setts vid torpet. Men själv säger du att du aldrig har varit där. Varför skulle du ljuga om det? Men det är ingen fara. Du är inte... Vi har löst det här fallet. Jag vill bara försöka få ihop de sista trådarna. Träffades på pizzerian. Han brukade äta där och vi började prata lite och sen så hände det igen och vi... Ja, vi inledde en relation. Visste du om att han hade en syster? Ja, fast jag träffade aldrig henne. Och att hon hade en dotter, men henne träffade du väl aldrig heller? Nej. Jag fick en känsla av att de inte var så... Han verkade inte ha någon bra kontakt, han och systern. Och sen så var han plötsligt försvunnen. Utan ett ord. Och jag var där och sökte honom vid torpet. Han var bara borta. Varför berättar du inte för oss? Därför att jag är gift. Ni kom till krogen och frågade om den där döda flickan och om Bernt. Och han var försvunnen. Jag blev jätterädd. Jag ville inte bli inblandad. Jag...